Party, The Food Conspiracy. Och vad har de då gemensamt med Zlatan Ibrahimovic? Jo, båda har faktiskt sålt guld. Och om det blir mer Zlatan då på nationalsången, om det blir mer guld för Zlatans del, det får vi se om en liten stund. Vi har de två finaste priserna kvar att dela ut.